Pamela Davidsson heter jag och jag jobbar på Internetstiftelsen. Jag håller på med statistik och jag håller på med statistik om svenskarna och internet. Sen kommer också mina kollegor Björgen och pratar mer om vad vi verkligen gör. Jag tänkte börja med lite allmänbildning. Det är 94% som använder internet när vi undersöker. I år var det det och det är lika många som gjorde det förra året. Och det är rätt så lätt att se här på staplarna att fram till 65 års ålder, alltså i arbetsför ålder, så är det alla som använder internet. Det, på några staplar så är det 99% istället för 100. Liksom. Men det, man kan också svara vet ej. Och det finns i alla åldersgrupper, de som inte riktigt vet om de använder internet eller inte. Och speciellt är det så bland de yngre nu för tiden. Men tittar vi bland de som har gått i pension då, så är det några stycken som inte använder internet. Och ska vi leta efter de som inte använder internet så är det de som är över 75 år. Men det är ändå så att det är över hälften där som använder internet. Och ett annat sätt att se på det, det är ju hur många som går omkring och bär på internet i sin ficka, i sin mobiltelefon. Och då är det är 90% som har en smart mobil och det är 88% av befolkningen som använder internet i sin mobil då. Och här är det fortfarande så att upp till 65 års ålder så är det i alla fall mer än 9 av 10 som använder internet i sin mobil. Sen är det lite färre bland de nya pensionärerna och det är bara 38% av de över 76 som överhuvudtaget använder internet i en mobiltelefon. Så där når vi inte ens hälften om vi till exempel tar fram en app för att göra någonting. Jag tänkte också visa hur det har gått till med utvecklingen av att använda internet dagligen. Och det som är lite nytt i svenskan och internet i år, 2018 års version, är att vi har tagit fram data baserat på generation, alltså när man är född. Och om man här tittar på 20-talisterna, den här blåa som är längst upp, när vi började mäta dem i undersökningen så använde de redan internet nästan allihopa av dem. Det står 0,9 men det ska vara 90% egentligen där då. Och det är ju samma sak med 90-talisterna, 80-talisterna, 70-talisterna, det så gott som alla har använt internet de här senaste 10 åren som vi har mätt. Tittar vi sen på 60-talisterna, sådana som jag. Så för 10 år sedan så var det inte alla som använde internet dagligen. Då var det ungefär 2/3, 62%. Medan för varje år, sen är det här att varje år så har det ökat 60-talister som börjar använda internet varje dag. Så i denna gruppen har vi sett att det har ökat hela tiden då. Och under den här senaste åren så har ju de här gått från att vara 40 till 50 plus. Och nu är det 96% som använder internet varje dag av 60-talisterna. 50-talisterna ligger lite lägre. Sen är det 40-talisterna. 30-talisterna, det är där vi ser en stor skillnad. Och de har knappt ens kommit upp i att hälften använder internet dagligen. Så bland 30-talisterna, ni ser att de har ökat lite grann. Men de har inte riktigt varit med på tåget med samma svurs som till exempel 60-talisterna har snappat upp. Och 20-talisterna där ligger och skvalpar runt en 10-20%. Oj, jag fick med den här också med internet i mobilen. Det här har vi också sett att 20-talisterna. De som är födda på 2000-talet, de har ju hela tiden använt internet i mobilen. 90-talisterna, de fick ju vara med om det här som en klassisk S-kurva. Att här började ju 3G-näten ta sig drift och 3G-mobilerna. Och sen kom smartphone och sen kom också 4G-näten där man verkligen kan streama. Och det gick raskt uppåt från att då 20% använde internet i mobilen till att så gott som alla gör det. Och här ser kurvan likadan ut för 80-talisterna och 70-talisterna. 60-talisterna var lite slöare, eller inte så snabba med. De var inte ruschen upp utan bara lite lagom tillväxt. 50-talisterna är på gång. 40-talisterna likaså, 30-talisterna, ja, de börjar vakna de senaste åren. Och 20-talisterna fick vi med några stycken i undersökningen och de märks knappt. De har ju inte internet i mobilen. Så får ni titta här på var man använder internet vanligtvis. Men så jag häller upp lite vatten. Och det är ju hemma som det är vanligt att använda internet. Det är 73% av befolkningen, alltså 3/4 av befolkningen som använder internet ute på stan, som använder det i mobilnäten. Någonstans, vad som helst kan man väl säga, för det är rätt bra täckning. Sen
sett i hela befolkningen så är det 43% som använder internet på jobbet eller i skolan. Men det är ju inte alla som jobbar eller går i skolan. Men om ni tänker att ni vill gå ut med ett budskap via skolan och via jobbet, då når ni inte ens hälften av befolkningen den vägen. Och sen att man använder det på lite hotspots och så, det är en fjärdedel som gör det. Och det är 11% som också går hem till någon annan och använder internet där. I årets undersökning så har vi frågat om hur man kommunicerar, och det absolut vanligaste sättet att kommunicera är ju via e-post. Så gott som alla, 97% använder e-post, och det är 2/3, 68% som gör det dagligen. Och chattandet ökade mycket förra året såg vi, och det är samma i år, det är 84% som chattar någon gång. Det är mer än halva befolkningen som chattar varje dag. Vi använder telefonsamtal och videosamtal, men det är inte en daglig syssla. Sen har vi dessutom frågat om Facebook Messenger, Skype, WhatsApp och Snapchat. Om vi tar alla de här 8 tillsammans så ser vi att i genomsnitt så använder svenskarna 5 av de här 8 tjänsterna. Så vi kommunicerar på många olika sätt och vis med olika människor på olika ställen. Så bara kom ihåg det. Det är vi pratar mycket på många olika ställen. Summerar man hur det ser ut på sociala medier så är det ju Facebook som är den största. Den hade till och med ökat. Den hade ökat i år. Men det är 76% av internetanvändarna som använder Facebook. Det är alltså mer än 3 av 4 som använder Facebook. Instagram hade ökat, så det är 60% som använder den. Sen är det en fallande skala där med hur användningen ser ut. Här var BankID-siffrorna som ni var inne och pratade på. Här har vi frågat från 16 år då. Jag är inte riktigt säker på om... Det är inte självklart enkelt att skaffa BankID om man inte är 18. Har jag upptäckt som har en 17-åring hemma. Det var lite krångligt. Men då backar jag tillbaka här. Av de som har en smart mobil så är det 93% som också använder BankID. Om vi räknar om det till internetanvändare så är det 86%. Om vi räknar om det till hela befolkningen så är det 81% av Sveriges befolkning som använder mobilt BankID. Och delar vi upp det på olika åldersgrupper så är det lätt att se som andel av befolkningen är väl kanske enklast att räkna egentligen det gula. Att upp till 55 års ålder så är det så gott som alla som har mobilt BankID. Sen sjunker det. Och speciellt här efter 76. Så de hade ju inte ens en smart mobil. Så de har ju inte ens blivit tillfrågade om de har BankID. Men det blev 23% av befolkningen där som har mobilt BankID. Men det är i alla fall 60% av de som är så gamla som har en smart mobil. Som har installerat mobil BankID. Men då kanske man som... med Jörgens pappa då, att man behöver lite assistans från en yngre för att använda det. Så. Och här är faktiskt tvärtom kurvan. Hur många som inte använder mobilt BankID, och det här kanske också kan vara bra att veta att som ni ser så är de här väldigt små staplar upp till 55 års ålder. Man kan nästan räkna med att de flesta har mobilt BankID. Men som sagt, bland de nya pensionärerna är det en tredjedel som inte ens har det. Och bland de lite äldre så är det 3/4 som inte har mobilt BankID. Om vi tittar lite på... På det här med att söka information. Jag får ju säga att hela rapporten finns på www.svenskanaoginternet.se, och där finns en tabellbilaga i Excel. Så ni kan gå in och titta på alla siffrorna mer i detalj också. Men en vanlig sysselsättning på nätet, det är ju att söka efter information. Det gör ju 97%, och det är nästan hälften som gör det dagligen också. Ge sig in där. Och förra året och även i år så frågade vi ett påstående som var att de tyckte det var enkelt att hitta sökord. Förra året var det, och det var en skala 1-5. Det blå är då 62% som sa att det var enkelt, och 25% som tyckte nästa steg, att det nästan var enkelt. Det hade minskat i år. Så inte ens hälften av svenskarna tyckte att det var enkelt att hitta sökord. Och 37% som tyckte det var sisådär enkelt. Och då har vi funderat lite på vad det beror på. Är det för att vi är sämre på att söka? Eller är det så att vi är bättre på att värdera det vi får när vi söker? Att vi får så mycket skräp som vi inte riktigt sökte efter, utan vi får så mycket annat som serveras, kanske.
Som när jag sökte efter ordet fisk och så fick jag upp Werner och Werner som rensade strömming i nöjesmaskinen. Och då kom jag på att helgen innan hade jag rensat strömming och googlat på strömmingsrensning. Men ändå när jag sökte på ordet fisk veckan efter så fick jag upp det jag inte hade förväntat mig där. Japp. Nästa då är, vi har frågor om man har fått utbildning i källkritik och att informera in, att avgöra vad som är sant och falskt på nätet. Det är bara en tredjedel som säger att de har fått den utbildningen. Och det är ju vanligast bland de yngre, där är det 2/3 som har fått det. Och specifikt så har vi sett här att efter 45 års ålder så är det väldigt få som har fått någon form av utbildning i digital källkritik. Och det kommer nog Jörgen och Björn att prata mer om. För det är där vi har sett att det finns ett stort behov av att utbilda. Och de som har fått utbildning har i alla fall i största delen fått i skolan. Och det hänger ihop med att det är de yngre som har fått det. Just det, här var den att hälften ungefär av svenskarna anser att de kan avgöra vad som är sant och falskt av informationen på nätet. Nu tänkte jag prata lite också om utanförskapet. Det är ju 6% av befolkningen som i vår undersökning då har sagt att de inte använder internet. 77% av dem har heller aldrig gjort det. 20% har gjort det tidigare. Det motsvarar ju då ungefär 500 000. Och de flesta av dem som inte använder internet säger också att de inte är intresserade av det. Det är ju inte alls vanligt nu för tiden att man säger att det beror på ekonomi eller så. Om vi tittar på lite... Ja, denna. Det vi har sett, vi frågar ju om man känner sig delaktig i det digitala samhället är en fråga som vi har haft med i jättemånga år. Och i år så har det ökat, det var 69% som svarade en 4 eller 5 då, som känner sig delaktiga i samhället. Men om vi ställer det till hur ofta man använder internet så är det av de som svarar att de använder internet flera gånger dagligen. Tror du ploppa upp en siffra med så? Nej, den var försvunnen. Det är 82% i alla fall. Av de som använder internet flera gånger dagligen så är det 82% som också känner sig delaktiga i det digitala samhället. Och strax över 60% av de som använder det dagligen, det andra var flera gånger dagligen. Så det är en stor skillnad där mot de som sen använde det varje vecka så var det 24% som kände sig delaktiga och de som aldrig använde det så är det ju 6% som säger gud vad jag surrar, som känner sig delaktiga. Så den stora skillnaden här är ju mellan daglig användning och resten. Så det vi har pratat mycket om är ju att man står lite utanför om man inte använder internet dagligen. Så dagliga internetanvändare är det som är internetanvändare och de som inte är dagliga användare kan vi nästan säga att de inte ens är användare. Och hur mycket personer blir det här då? Ja, om vi räknar i åldersgrupperna, det har jag redan nämnt innan, så är det ju 76-plussingarna som är flest. Jag saknar lite siffrorna här, de hade jag med när jag skickade dem, men ni får väl gissa hur stora staplarna är. Sen lägger jag till de som inte använder internet dagligen och då ser ni alltså de gula är de som använder internet men inte gör det dagligen. Och då blir det ju till exempel i 76 plus så är det ju mer än 70% som inte är där dagligen. Man når dem inte via internet helt enkelt. Medan upp till 45 års ålder så törs jag väl nästan säga att alla är dagliga användare. Det är inte så många som är utanför. Räknar vi dem i personer så blir det 7,5 miljoner och jag räknar bara från 12 år uppåt när jag pratar om det här. Det är 600 000 som inte är dagliga och det är 500 000 som aldrig använder. Och sen är det ju precis, det var någon tidigare slide här om vad som var kännetecknande för utanförskap eller vad var det? Något sånt där forskaren hade där. Men om vi ser det i förhållande till sysselsättning så de som inte är dagliga användare, de är ju till stor del pensionärer. Så. Om vi ser också till vilka som tar del av offentlig information på nätet och vilka som inte gör det så har jag tagit här de som inte gör det. Och här ser ni att 58% av de över 76 år tar aldrig del av offentlig information via internet. Alltså hälften av dem tar aldrig del av information den vägen.
Och lite likadant är det bland de yngsta här 16-25. Så är det också 20% som svarar att de aldrig gör det. Och då tror jag att de inte riktigt vet. För jag tror visst att de är inne på att söka till högskolan och lite andra sådana där. Men de, just rena myndighetssidor är de kanske inte på då. Medan de här vabbarna här i mitten, de är ju flitiga där. Det är bara några få som aldrig tar del av information. Och förmodligen så har de inga barn och vabbar heller då. Just det, jag fick ta med den här. Jag tänkte, ni pratar ju om många olika sätt och vis hur man ska nå ut till de som inte använder internet och så. Och samma dag som vi släppte Svenskarna och internet så såg jag den här gudomliga tweeten. Då var det Ring P1. Det är ju sådana här program man kan ringa in och ha åsikter om precis vad som helst. Och det hade Anita gjort. Och hon ringde in, jag tror hon var 71. Hon ringde in och tipsade om att om man har problem med sin mobil så kan man gå till närmsta skola och be att få hjälp av en ungdom när tekniken strular. Och då satt några grabbar där på en bänk. De var världens hjälpsammaste ungdomar. Sådana där som man brukar varna för annars. Och tänk vilken hjälp jag fick. Och det är Elin som snappade upp det här. Och liksom, alltså vilken tilltro hon har. Så man kanske inte måste bygga upp stora digidelcenter och stora saker. Det kanske räcker att vara lite open-minded och gå till skolan och hjälpa till. Och jag provade det här med, jag sa det till mina barn hemma och de tyckte, ja visst, så är det ju liksom. Det är enkelt och lätt att hjälpa.